ska jag göra din termik? Gör dina Mia? Mm. Jobbar Mia idag? Nej. Vad åker du imorgon på jobbet? Dansa. Sluta! Vad är det för teater du gör? Alla pallar, pittipalla. Det är en ny teater som är, man spelar olika figurer. Så går de i ESM, PM, ESM. Alla pallar, pittipalla, stifter press. Ett hus. Ett eget hus. Är det inte... Vem har susat även? Är det trivt? Ja, det är trivt. Jag spelar... Jag är grodan. Mm. På den susar även. Det är för viktigt att ha det. Det är för viktigt att ha det. Oh, har du pussat? Nej. Jag kissar gick promenad. Jag kissar gick promenad. Jag kissar gick promenad. Jag kissar gick promenad. Jag ser Christian. Hon kommer Christian. Jag saknar Christian. Jag hoppas att Christian ska komma hit, Christian, och gå med dator.